hela familjen. Nu är jag hos min farmor. Och vi har ätit julbord. Och jag måste bara säga en sak. Jag hoppas att ni har haft en jättebra jul. Och att ni gillar er dag som ni har haft. Och jag är jättenöjd med min i alla fall. Och ja, vi har varit i farmor nu.